Let's have one. Well, the end is still to have now. Yeah.
szépen. Om han hugger mot mig, vad vet man vad jag gör fel? Det är inte så smart att göra så här. Eller för den delen. Det är inte så smart att göra så här heller. Det fattar han. Det här är svärd. Alltså, när vi leker med varandra så har vi tre svärd. Så att försöker man inte. Utan flyttar man. Men inte bara det. I och med att han siktar på mig så vet jag vad han kommer att vara när han har huggit. Titta på det. Så han kommer att trycka på mig och veta vem det är. Eller hur? Visst var det väldigt smart. Visst var det nästan så det förtjänade en applåd. Det är det här man utvecklar i Aikido. Om vi lägger ut när vi gör det så här. Jag ska inte lägga ut det där för det är någon annan som får igång. Då här kan man det. Normal Aikido-träning med instruktionen. Han tog det här. Och du får inte på det. Men jag får liksom veta vad det handlar om. Se. Men det är samma princip. Ja, tack ska du ha. Ta det bara. Sen kan man... Jag är rätt förtjust i att liksom leka med hur subtilt kan det bli. Det här. Här är konflikten. Här är lösningen. Såg ni skillnaden? Här vill jag säga igen. Här är konflikten. Här är lösningen. Tänk, vad gör jag? Jo, jag öppnar dörren för hans riktning. Där. Då är det så här. Det tar en stund att lära sig att det är så. Jag lovar! Det enda man behöver göra är att betala avgiften. Så här. Och så här. Vad cool han är. Så vill jag göra en ny. Samma princip. Jag har öppnat nu också. Släppt fram. Men man behöver inte göra så yvigt. Det är så här.